Eva Frölander ifrån Jordgumman i Gammelgarn. Det är ett riktigt rivjärnseltok nu. Ja, jag heter Eva Frölander och jag ska berätta om ett vattensystem som jag har gjort i Gammelgarn. Och nu har det varit så många sådana slogan under dagen här och det har varit så många fina föreläsningar. Jag är glad för att vara här och få delta i det här som jag har gjort. Och jag har också haft en slogan genom mitt liv och det är väl att jag inte har, alltså, jag har ingen lust att bara sitta och åka jordklotet solen. Jag vill göra någonting medan jag är här. Det var lite knyta an till det du sa här förut. Att bara sitta och låta livet passera utan man vill ha gjort något när man är här. Och det här är ju en del av det som har gjort. Så, bra. Och sen var det här med avsaltningsanläggning jag tänkte säga någonting om. Och det är att jag pratade med en av mina älskade grannar i Gammelgarn. Och så sa jag till honom att jag känner mig lite tveksam till den här avsaltningsanläggningen som ska bygga ut där. Ja, det är ju inte jag, sa han. Jag är rakt emot det. Så då startar vi väl här. Ja, jag tänkte börja lite med bakgrunden och syfte och hur vi har strukturerat upp det här. Och sen har vi gjort en del mätningar och faktiskt återkommit en del resultat. Och så tänkte jag vi avslutar helt enkelt med att titta på hur det såg ut när det blev klart. Det här vi startade med att ha vattenbrist i vårt område. Och 2003 så var vi några markägare som satte igång en studiecirkel för att titta på våra vattenfrågor ute. Och 2004 så fick jag förmånen här tillsammans med Ina Eskilsson som sitter här, vår ordförande, och starta en ekonomisk förening. Den har gjort en del aktiviteter, bland annat en förstudie inom LOVA och sen har vi haft ett åtgärdsprojekt inom LIDER. Slutligen så har vi också i föreningen startat en bifirma, så ifall någon annan är intresserad av att göra något liknande på andra platser så kan vi vara med och vara behjälpliga och hjälpa till med våra erfarenheter. Det här är Magnus Martinssons bilder. Och det är ju inte öppna vattenspeglar i de här blåa områdena. Det är bara sankmark. Och anledningen till att det här har minskat så betydligt det är ju på grund av en stor utdikning som har varit här på Gotland. Den högra bilden här, den visar vårt vattenvårdsområde. Och det är Gunnar Britze som har tagit den bilden. I vårt område så är det, den här utdikningen var i samband med laga skiftet på 30-talet. Just den här tidpunkten när den här bilden tas, det är 2006, i mitten på juli. Och just det året så var det ett torrår och då regnade det inte någonting förrän i slutet på augusti. En sån här bild är rätt bra att se i de här gröna områdena. Där kan man se hur vattnet färdas genom landskapet när det är torrt. Längst ner, nu ska jag faktiskt peka också, det är där, så har vi en agmyr. Och den heter på kartan Kellingvet och jag kommer att blanda ihop det för ute hos oss så säger vi alltid majvet om den då. Så om ni har, jag kommer använda bägge orden säkert. Det är våran stora vattenreservoar, så här ser det ut med vatten. Här åkte barnen skridskor på vintrarna förr i tiden. Det gör de inte nu längre av förklarliga skäl, för det ser ut så här. Det är ag som har börjat och när ag växer till då kom det först på 80-talet så kom det lite i kanterna. Sen har den ett väldigt fint rotsystem som bildar torv och den här torvmassan det gör att den vandrar liksom in för agen gillar inte djupare vatten. Så därför så skapar den en bättre livsmiljö för sig själv genom att suga upp i den här torven och så kan den liksom växa sig inåt. Eller i tuvor som då växer utåt och så växer det ihop. Det här
Det blev ett problem för oss som bor där, för att i slutet på 90-talet eller mitten av 90-talet då började den torka ut. Och det kan vi ju se, det är ju en sån här torkspricka här och då såg vi ett samband med den här igenväxningen. Det var att det började minska vattnet i våra brunnar. Och sambanden det var så att när det blev torrt i Majved, då tog det ungefär 1 vecka eller 10 dagar så var det ont om vatten i våra brunnar. Och likadant på hösten när det blev vatten i Majved så tog det en vecka, 10 dagar så hade vi vatten i brunnarna igen. Och det här med vattenbrist, det medför en del påverkan på vardagslivet. Bland annat man kan inte duscha eller bada, man kan inte använda tvättmaskin och inte vattenklosett. Ibland måste till och med planera disken. Och det här var då i början så var det ungefär 1 månad om året. Från mitten på juli till mitten på augusti. Men sen under senare del, från mitten på 90-talet och uppåt så bredde det successivt så utökades den här perioden. Så till slut så har det i ett halvår. Och det där börjar liksom bli lite frustrerande då, speciellt när man har husdjur som behöver mycket vatten. Och vatten hämtar vi i Kattamarsvik, i Gutenvikskällan heter det. Och den har ju också så småningom minskat vattentillgångarna till. Så kommunen kör ut vatten, ibland 1 eller ibland 2 tankbilar om dagen under sommartid till Kattamarsvik. Gutenvikskällan får sitt vatten uppifrån en ved som är uppe på berget som heter Gannemyr. Och den har ju också växt igen som sagt. Här tänkte jag bara visa ytterligare en bild hur det ser ut i landskapet. Här har vi alltså, det är klippkanten, det är Östergårdsberget här. Där uppe är Gannemyr och sen har vi våran lilla Majved här och sen här är vårt vattenvårdsområde. Här har vi vattencirkelns medlemmar, de här markägarna. Vi är ute och promenerar i markerna och tittar på våtmark och jordart och vi höll på i 70-tal möten och tog i detta och funderade en hel del. Och vi fann bland annat att vatten har lagbunden rörelse. På vinterhalvåret där så befinner det sig nere i marken. Under våren så stiger de tillsammans med sav i träden och sånt upp och så blir det lägsprickning och sen är det klyvöppningar som släpper ut det här i luften. Så vi anser att på sommaren här så befinner sig mestadels vattnet i luften. Om det kommer ungefär alltså upp till 10 millimeter då är det växtligheten som tar det. Så att det ska komma till kraftigare regn för att det ska komma till någon i grundvattnet. Och sen på hösten tillsammans med när löven faller av träden då återvänder då vattnet ner till marken igen. Och så finns det en liknande dygnsrytm på vattnet. Och det är ju kanske inte att det går ner i mark, men på morgonen har vi dag i gräset, på dagen då i luften och sen på kvällen när det blir kyligare så återvänder vattnet mot marken i form av dimme. Vatten, när det är en höjdskillnad så rinner vatten alltid lågrätt. Och på plan mark så vill det gärna kröka sig och då lägger det en sån här ormliknande rörelsemönster och det heter då meander. Det här kan man ju använda sig av. Alltså, vi använder ju, och den som har hållit på med Hevert vet precis att vätska försöka utjämna sig mot varandra. Och det finns ju också verktyg som vattenpass till exempel som har den här tekniken. Det första vi gav oss på 2003, det här är en i vattencirkeln som gav sig på agmyren och försöka slå agen för att se om det går att hålla den tillbaks. Och året därpå så upptäckte vi att det hade inte hänt någonting. Det syns inte ens att vi har varit på jorden. Då vände vi oss till Länsstyrelsen och ville få lov att gräva ut den här myren. Och det var de ju måttligt intresserade av. Så vi slog våra kloka skallar ihop, alla öppen där och flurade på det. Och så kom vi fram till en metod
som vi tyckte kunde vara lämplig. Och det är att man anlägger, med små ingrepp så anlägger man flera våtmarker som fyller på varann med vatten. Så året därpå, 2005, så startade vi med första våtmarken. Det här var ett sanktområde. Vi började med en provgrupp. Och det syns ju här att det här var strax efter midsommar. Det var lite vatten längst ner i botten. Och alltså, det beror ju för att vi har såna här genomsläppliga jordar. Ja, där vi oss grus och sandjord. Så till den här anläggningen införskaffades leror. Här till vänster så har vi en brun lera som vi köpte från Lina Myr, 100 kubik. Och sen har vi här till höger en grå, lite tätare lera som vi köpte från Kräklingbo med 30 kubik. Lerorna användes för att lägga på insidan av den här vallarna i anläggningen. I nordvästra hörnet, på det djupaste stället, så lades det också ner ett rör, ett utloppsrör för att det inte skulle svämma över och för att våtmarken skulle syresättas. Så blev det när den blev klar. Vårvintern 2005-2006 så kom det enorma mängder med överskottsvatten ur det här röret. Med enkla mätningar så mätte vi och jämförde då med kommunens transport av vatten. Och då visade sig att det här röret har alltså släppt ut, eller den här lilla våtmarken som är 2250 kvadratmeter, så hade vi släppt ut 17 gånger så mycket som kommunen hade kört i hela vårt område under hela året 2005. Och då hade man kört från mitten på maj till mitten på november det året. Och då är varje tankbil 11 eller 13 kubik. Så att det finns vatten på Gotland. Det finns det. Det kommer uppifrån. Det var gäller att ta vara på det och spara det. Så här ser den ut idag, den här våtmarken. Året därpå så var Kalle igång. Han hade också ett sanktområde som han ville gräva ut. Och det här var ju det här året 2006 när det kom och regn. Så att han tog det där på kvällarna efter jobbet. Han tyckte att han hade gott om tid för det var så torrt. Och sen är det så med Kalle att hans inlopp i våtmarken det är väldigt smått och stillsamt. Så han tyckte att det kunde han hade ingen panik med det där. Men det visade sig att så fort regnet kom så var hans våtmark full med vatten på en gång. För så är det med vattnet, att även om det är liten rännil så ska man inte förringa den alltså, för det rinner hela tiden. Så han blev inte riktigt klar med sin våtmark. Idag är han ju klar med den, så det ser ut så här. Den är jättelig. Allan Wikström hade också en våtmark som han ville restaurera. I den växte det vit näckros. Runt omkring här så har vi alltså en värdväxt som heter kransalger. Den renar vattnet väldigt bra. Så båda de här är man ju väldigt rädd om. Hans våtmark hade växt igen också med ag. Så det var bara den lilla vattenspegeln kvar. Allan Wikström hade också får. Och han har en väldigt fin betesmark. Så han var ju rädd om den här vattenspegeln så att fåren kan gå och dricka vatten där. Annars måste man ju köra vatten och sånt. Här är en bild på hans fina betesmark. Det kommer att bli naturreservat nu. Och varje gång jag ser den här bilden så blir jag lite fascinerad. Alltså, för att, det sa de då att förr i tiden så hade gäddarna klättrat upp på hällen från Engmansviken som ligger 1,5 kilometer därifrån. Och det är lite svårt att tro, va? Men sen när han hade restaurerat sin mark och flödena kom igång, då kunde man förstå det lite bättre. Så här är alltså sådana schaktmassor vi pratar om, alltså sådana torrmassa. Och alltså vi tror absolut inte på någon klippning av av, alltså det gör vi inte. Så blir det när det var färdigt. Och likadant här. Den blir inte heller riktigt klar. Så det blir en rest kvar i mitten där med ag. Och idag ser den ut så här. Och då har agarna redan börjat sprida sig omkring igen då. Den här våtmarken
Ja, där är en närbild på det också. Det bara visar att det kommer ju tall och vid och etableras i det här på en gång då. Så det växer väldigt fort igen. Här är Grenby myr. Det är den som vattnar på den här våtmarken med nekroserna. Den håller ju också på att växa igen. Och den har vi också bett om att få gräva ur och det har vi inte fått. Här är vi tillbaks igen. Där är den här första våtmarken vi gjorde. Och jag vill bara visa här för att det är ganska smått det vi gör. Om man tänker sig de här är då majvete och sen har vi gubbvete och sen har vi en annan vete. Och allihopa de här naturliga vetarna, det är ju egentligen de som är våra stora vattenreservoarer där ute. Vi blev uppmanade att söka lova stöd med ekonomisk förening Jordgomma och det ville vi gärna för vi har ju en vik som heter Emmasviken där ute och den har växt igen med massa vass. Så det ville vi ju titta på och vi startade med att göra ett seminarium med vattenvård. Då hade vi föreläsare, det var Gunnar Britze som visade flygbild och vi hade Nigel Wells som kom från Järna och visade sådana här biologisk vattenreningssystem och sen hade vi Gunnel Dahlhammar som var professor i mikrobiologi. Hon kom och föreläste också om biologiska vattenreningssystem och projekt hon haft i andra länder och sen hennes livsverk det var en metod att snabbt hitta felkälla i vattendrag. Vattenkvalitetsindex. Efter det här seminariet så kom markägare och vår entreprenör Kjell Gustafsson och vi runt och tittade i markerna och vi sammanställde en ansökan om våtmarksstöd till Länsstyrelsen. Alltså LBU, lantbruksutveckling. Men våran plan för de här våtmarkerna den passade inte med de regionala miljömålen. Det är ju viktigt att veta om man får vattenstatus i ett område. Och då tog vi gjorde en skanning i hela området på permanenta provplatser. Där vi tog vattenprov. Och det är särskilt en som blev intressant. Och det var en markägare som kom vid sista provtillfället och bad att vi skulle lägga till en plats. För att han trodde att det var smutsigt vatten där. Och det är den vi ser på bilden. Och den som kallas för X här på bilden, på kartan. Och det var förhöjda värden där. Men det som var intressant med det här, det var att från provpunkt X, när det hade rinnit över översinningsmark och kommit fram till punkt A, så hade det redan rinnit sig själv. Så där ville vi gärna lyfta fram att naturen har en egen reningsförmåga som man bör ta i anspråk och vara rädd om och bevara. Just det. Här blev det ju lite trubbel när vi kom så här långt. För då hade vi, alltså situationen blev så här. Vi hade varit 3 omgångar med vattenprov och så visade det att det fanns ingen näring i vattendragen. Och likväl så växer ju Emmasviken igen. Så där fick vi ju ett dilemma. Så vi började prova det mot de här vanliga slutsatserna då. Och det var ju väl ingen av de här som vi tyckte var något direkt passande. Alltså det var inget som var så här logiskt. Det där är det liksom. Men då hade vi då en Gunnel med oss. Och hon kläckte den här enkla saken med att Gotland består av kalk och kalk bildar fosfor. Och det känner vi väl till här på Gotland idag. Det har varit debattdrivet. Järnindustrin använder kalk för att rena fosfor ur järnmalm. Det kan vara så att det finns lite försurade regn som kommer på bergen och sen vittrar det då i de här sprickorna så kommer det ut med vattnet. Och nyfiken i en strut måste ut och gräva då, så jag var och grävde i den här Kellingvet och kolla och då hittade jag alltså en halvmeter med bleka, alltså en sån här kalkslam som ligger där. Så lite stöd för den där teorin fick vi där.
Nu är det så att järnklorid binder också fosfor och det använder man i reningsverken och då blir det tungt i de här komplexa bindningarna och så faller det till marken eller till botten i sådana här sedimentationsdammar. Ute hos oss så har vi järnhaltigt vatten. Det här är alltså den första våtmarken som ligger intill myren och där tränger det ut så mycket järn och där Eva nyfiken och tog 1,5 liter vatten och gick in och kokade ner det och se vad som hände. Alltså det var inte sediment, bara vatten. Och så går jag in och kokar ner och ser vad som hände och då hittade jag det där. 63 gram av någonting som inte vet vad det är. Ja, så var det då så att den här första delen som vattencirkeln hade kommit fram till många våtmarker på rad. Och sen tillsammans med LOVA-projektet där att hitta, alltså kanske att det kunde vara bra att om det är så att det ligger bundet i sedimenten och det är därför inte näringen finns i vattenfas. Så passade det med den här planen då. Så vi hade den här planen och vi började med att redovisa de här mätresultaten på det här utmärkta för allmänheten och sen fick vi en förfrågan ifrån Leaderkansliet om inte vi ville komma in med en projektansökan inom Leader. Och då uppvaktade vi då regionen och de var icke intresserade av att vara med och finansiera där. Så vår revisor gör en budget och sen var Lantmäteriet bidrar med kartor där. Och vi hade ju gjort en del mätningar redan innan i det här och det fortsatte det här Leader-projektet. Och de här mätningarna vi gjorde, det var bland annat såklart var det ju nederbörden man måste ju veta hur mycket vatten som kommer uppifrån. Och så hade vi 14 permanenta mätplatser och så vi mätte en gång i veckan. Och då mätte vi med klocklåd och det är alltså ett måttband med en liten mässingsklump på. Och sen hade vi den här brunnen som inte var något uttag i. Och där hade vi en datalogger som då mätte av vattennivån en gång i timmen. Och så kunde vi jämföra de andra mätningarna mot det. Och sen hade vi egna tillverkade mätpinnar så i bryarna. Och sen hade vi den här utloppsröret då som när det minskar i den här våtmarken så har vi den här hedratprincipen. Så då kommer man ju använda en tumstock och kolla hur mycket vatten som fanns i våtmarken. Vi tog också ut Riksantikvarieämbetet och tog höjd över havet med en GPS som tar in 14 satelliter och mäter på centimeter. För det är intressant. Har man en brunn som ligger 4 meter över havet och den är 5 meter djup, då har vi alltså där nere under havsnivån. Så var vi med den här bilden. Ja, just det. Ja, först, de här fotografierna är tagna samma år som vi hade grävt vårt. Alltså, vi hade inte grävt. Gustafssons har grävt alla våtmarkerna. Jag har inte grävt någon. Men jag säger vi i alla fall. Och det var, alltså, anläggningarna var gjorda 2012. Det här är strax efter midsommar. Och om ni nu kommer ihåg den här midsommarbilden ifrån provgruppen så har ju de här våtmarkerna och håller vatten väldigt bra. Och jag håller med, det var en regnig sommar 2012. Det var det. Så, men i vilket fall som helst så har vi även i efterhand varit förvånade över att de håller så väldigt bra som de gör. Det var sommar. Tittar man på Majveta så det är bara en snabb liten blick ditåt så ser man att det där ageln, den tänker inte dela med sig någon vatten alls till oss. För den är ganska egoistisk. Så hade vi inte gjort någonting då hade vi inte haft något vatten alls i det här området idag. Det är helt tråkigt. De här ser ganska likadana ut, de här andra tre. Man tar en liten snabb blick. Men det var den här 8. Det var där det hände något. Ta upp micken lite så att du kommer in här. Så. Perfekt. Alltså 1 månad efter de här bilderna är tagna så händer det någonting i 8:e våtmarken. Och nu, jag måste kanske säga det. Fjällingved, om man tänker sig en rak linje från Fjällingved och så rakt ner till Engmansviken så ligger de här 2 på mitten ungefär. Så jag har tagit med dem som exempel här.
Och så ligger den här sist, 8, precis innan Englandsviken. Och det var där det hände. 1 månad efter de här bilderna är tagna så hände det här. Som var helt avvikande för den våtmarken. Sån här tjock algmatte. Grönslick heter den i dagligt tal, men vi var lite extra nyfikna så vi skickade den på analys. Den heter Clodophora agglomerata heter den. Och det ser ju inte så trevligt ut. Men det är en vänlig typ den där algen. För det den gör det är att den omvandlar alltså kväve och fosfor. Så det är ganska uppenbart att i den här sista våtmarken så fångas då en hel del näring som annars skulle ha gått ut i Englandsviken. Bara få med ett djup på den här. Den är 1 meter. Ja, det är sant. Ja, den är 1 meter, alltså den 8 där. Ja, men de andra... Ja, det är lite skillnad. Och där, det är ju lite intressant, det är liksom lite parentes här nu va. Men vi har ju ställen som är mer djupare och som är mindre, du vet så. Och det har vi ju sett att det är mycket bättre att ha lite djupare än 1 meter. Det är det alltså. Det är mycket bättre för att hålla tillbaka växt och allting. Mm. Ja, en gammal väl etablerad våtmark där är den här Källingvet. Och där ser vi också, det finns ju kransalger i bottenfaunan där. Och de andra växter som är, och den är inte rördig. Så den är ju fint och klart vatten i. De andra, alla 3 är det grumligt vatten i. Men man ser ju här uppe i den här fyran, där har vi lite kransalger som är på gång. Och det bildas lite annan bottenfauna också. Och det är ju naturligt att det blir när man har grävt att man rör upp en massa ny näring då. Som sen det tar några år att etablera liksom en ny fauna. Här har vi också i 5:an lite bottenfauna. Men här. Den här algtäcket hade nu förvandlats och sjunkit i botten som en algmatte. Och under den då blir det alltså en sån här anaerob process, alltså syrefattig process. Och den alltså, det vill ju inte etablera sina växter där. Så där var ju frågan om vi ska göra någonting, vad vi ska göra och hur vi ska gå till väga i så fall. Men nu har vi någon som är väldigt fiffig här och det är ju naturen själv. För året därpå så torkar den här våtmarken ut och kommer i dagen den här botten och då dels var småfåglar där och åt, de tyckte om det där. Och sen var det ju luft och solsken som bara poff så var problemet borta. Vattenkvalitet är högaktuellt på Gotland. Vi tog prov vid 3 tillfällen i de här brunnarna som vi mäter vattennivåer. Och det följer väl övriga Gotlands. Vi har ju grävda brunnar och det är ytgrundvatten så att i början var det bra kvalitet och sen sommaren var lite sämre kvalitet. Och med sämre kvalitet var menes då, det menes humus och jordbakterier var det vi hade lite något förhöjda värden. Det här var ju bara referensprover som är meningen. Sen längre fram när våtmarken har etablerat sig och balanserat upp sig, då ska vi ju helst ta en ny serie för att se om det har blivit någon ändring där. Det här är ju en självklarhet. Vi har nu alltså våtmark på alla vatten. Djuren går att dricka vatten på betena. Det här är ju svårt att säga att det är en biologisk mångfald för det ser mer ut som monokultur av grodlarva eller grodinge. Och det, alltså, det som är bra med de här småkrypen det är ju att de drar ju till sig andra som vill äta upp dem där. Och fågellivet har ju ökat något enormt. Alltså, det här är ju en bonus som kommer extra på det här. Och dessutom, jag erkänner jag ingen vildfotograf idag var det. Jag var tvungen att ta med min bild där ändå. För att den där gullige, han var så rolig. Han flyttade in i en av de här dikerna och gjorde en liten lyra va. Och då var det gjorde han när det var torrt. Så vi tyckte det var lite spännande. Så jag bara, vad ska han göra nu när det blir vått då? Men han var så uthållig och ihärdig så han har bott kvar där. Så på julafton gick jag och slängde in en lax här. Vi har ju 2 ställen där vi har gjort om dikerna. Vi har dragit till dem då.
Och då är det ett av de här dikena var 50 meter, nu är det 100 meter. Och det andra diket var 100 meter från början och nu är det 300 meter. Och i de här dikeskanterna så finns det massor med små hål. Se ner. Det är vildbin som har fått en boplats. Ja, alltså det är både nytta och nöje med de här våtmarkerna. Och det kommer nya insikter hela tiden. Kräklum och brandkåren har sagt till oss att ja, det ska ni ha klart för er. Brinner det någonstans i närheten, då tar vi dit vatten där då. Och det får de ju självklart. Sen har vi haft någon liten pojke som har tyckt det varit kul att köra med såna här radiostyrda båtar och så. Man kan använda det på vintern, kan man åka skridskor och man kan paddla omkring i såna här. Men framförallt så har det ju blivit en strövområde där folk tycker det är skönt, för de ligger ju som ett smycke i landskapet. Det är så vackert. Så jag tycker vi tar och tittar lite på hur det blev.
Ja, men jag ska bara tala om en sak som jag tycker är väldigt viktigt att framföra här. Och det är att vi har ju haft måttligt intresse från länsstyrelse och region tidigare och det här och även politiskt. Så det är bara ett endaste parti som har varit intresserad av att komma och titta på våra våtmarker och det är Miljöpartiet. Vad är din konklusion av det? Vad det är? Vad beror det på att ditt intresse är större? Ibland så är det personligt. Jag får dåligt självförtroende. Det blir så. Och sen försökte jag skjuta ifrån mig och så tänkte jag att det är inte mina fel på det världen. Det kan det vara rätt. Jag tänkte vad du sa vid något tillfälle att ni hade stött på motstånd om det fanns någon miljöplan som Att det överensstämmer inte med genomförandestrategin, alltså de regionala miljömålen. Okej. Jättekonstigt. Ja, jag tänkte vad är det då? Jag Vad fattar är inte det som det. står i motsats? Ja, vad är det? Det fattar inte jag. Okej. Nej, vi hade till och med med oss Bonne till länsstyrelsen på ett särskilt möte med länsrådet och alla vattenhandläggare och bad om dispens för just att det fanns så mycket andra fördelar med det här. Och att det var ett forskningsprojekt. Men icke. Tack Eva. Det är drag i Källingarna ut på. Ja, det här var ju